det känns lite speciellt att Kindrick sjunger Roy Orbison. Det brukar jag sjunga i rätt så stor omfattning, Elvis Presley. Jag har valt Get Down On It. Get Down On It, Cool and the Gang. Det brukar ju han sjunga, så lite ombytta roller. I alla fall, jag är här nästa vecka och kör lite karaoke. Diset i Örnsbergen. Härlig stämning. Wow.